Vi ska prata om otrohet. och Jag har bjudit in en kvinna som har kommit hit för att berätta. Och Det är Elisabeth. – Välkommen hit. Du är en av dem som har vågat öppna det här locket ska man väl säga, och mm. prata om det. Och då tänker jag så här... Jag kanske ska börja tänkte jag, och citera lite grann vad du skriver i din blogg. För jag tycker Det sammanfattar en del. Mm. Så får du kommentera det. Så här skriver Elisabeth. Jag menade helt ärligt att jag älskade min man, men jag upplevde att spänningen och passionen efter ett antal års äktenskap inte var där jag ville ha den. Det behovet fyllde däremot min älskare, med råge. Sexet var hett, vilt och passionerat och jag kände mig sedd, uppskattad och åtråvärd. Så skriver du. Mm. Och bakom dig har du två krossade äktenskap. Det har jag. Mm som du har mycket, haft mycket ångest för. också. Ja, det har varit eh, otroligt tufft. Mm. Att någonstans, eh, jag har nog sett mig själv som en extremt dålig person tror jag. Mm. som inte har kunnat hålla mig till den här mannen som jag har, ja, älskar och är ihop med. Eh, och, och har du... gift med mig och allting. För allting. Du eh, började, du gifte dig väldigt ung mm. första gången. Mm. Du var bara var var du 23 år? Eller? Nej, 21. 21, 21 år var. Mm. –Och Då tänkte du att det här är på riktigt? Ja. Jag var ju helt säker på att jag skulle leva med honom mm. resten av mitt liv. Så. Mm. Hur lång tid tog det innan du kände att eh, du åtrådde en annan man? Hur gick Några det till? år. Mm. Två, tre år, ungefär. tror jag. Eh... Hur gick det till? Ja... Eh... Nej, man, man blev lite... lite... Ja, Vad ska man säga? Jag hittade honom på en krog, mm. ett uteställe. Och det var väl ganska snabbt attraktion. Hur skulle du beskriva att det var? Du skriver ju att du plötsligt kände dig sedd. Ja, alltså, ja, men på något sätt i vimlet så, mm. så dök han upp. Och han hade väl en sån karisma som var svår att stå emot. Och vi, vi kände nog båda två att det fanns någon, någon slags ja, connection, kemi. Däremellan. Mm. Och det kan nog många relatera till, men du gick vidare trots mm. att du visste att du riskerade ditt förhållande. Ja, ja precis. Eh, man blir väl lite knäpp, mm. och då hade jag väl tänkt att ah, det här är en engångsgrej. Det ska inte upprepas. För då hade ni sex. Precis. Det är det du definierar som ja, mm. precis. men eh, eh, Ja, Ödet ville annorlunda, kan man väl säga. Hur då? Eh, ja, men det visade sig att eh, några veckor efter att jag hade varit med den här mannen så blev jag gravid och insåg att jag visste inte vem som var pappa till barnet. Mm. Och det här var ju någonting som, som eh, följde med mig i många år efteråt. Men så... började, Gick du hem och berättade Ay. om det? Nej, du hände Nej hemligt. inte för det här... din älskare? Nej. Nej, det var en sån där grej som jag tänkte det här tar jag med mig i graven. Mm. Så under hela graviditeten så gick jag omkring och hade ångest, för jag visste inte vem som var pappan mm. och sen När barnet var fött så visste jag fortfarande inte vem som var pappan och gick och tittade hela tiden på, på mitt barn då och, se, och ville se ifall, vem han var lik. Mm. Eh, och det här, jag gick väl omkring med den här ångesten i ungefär två års tid. Eh, och slutligen så kände jag att jag måste liksom träffa den här killen igen för att se om jag hittade några likheter med honom. Mm. Så att vi träffades en gång till. Min tanke då var bara att typ ta en fika, mm. men det blev inte riktigt så. Utan då, blev det... ja, då blev det att man hamnade i säng igen. Mm. Och eh, Det blev ännu svårare, och jag visste fortfarande inte vem som var pappan. Det det var mm. <laughs> det var som att det var jättesvårt då att tyda. Och Jag berättade fortfarande ingenting. Mm. Men sen så märkte då min... Min man att det var något konstigt med mig. Så vid ett tillfälle så kom han hem och så sa han bara jag tror jag ska göra ett farskapstest. Och då försvann väl färgen på mitt ansikte helt mm. tror jag. Och då, märkte, då sa då nu vill jag att du berättar. Så då kom det fram. Mm. Var det oskyldsmässigt direkt eller ville han fortsätta? Han ville fortsätta. Mm. Eh, han är en väldigt bra person, väldigt bra man så. Eh, han förlät mig och ville liksom att vi skulle köra köra vidare. Han trodde att vi kunde lappa ihop mm. där medan jag kände att eh, jag, jag hatade mig själv för vad jag hade gjort. Mm. så Jag hade jättesvårt att se honom i ögonen igen. Eh, så det var jag som tog det beslutet mm. att jag, jag lämna dig istället. Och sen tänker man ju direkt på Den andra mannen då kanske var din stora kärlek, men det blev ingenting. Det blev ingenting, Nej. För att, eh, när jag väl då, så att jag var singel då, då sa han att han inte ville satsa på nåt seriöst. Eh, så vi tappade kontakten igen. under några år. Jag hittade min andra man. Mm. Jag fick mitt andra barn, och eh, plötsligt en gång när jag var ute på krogen igen, så dyker den här killen upp. Mm. Eh, och då har vi inte haft kontakt på flera år. Mm. Och Vi plötsligt bara... Men, vad gör du här? Mm. Och då berättar jag allting. Då berättade jag om det här, att jag, han kanske hade kunnat vara pappa till barnet. Då hade jag fått veta att eh, min, min första man hade varit pappa till barnet. hela tiden, då. Mm. Eh, Men... Eh, då då fick kunde vi du inte stå emot heller? Jo, i början. Mm. Vi, vi sa att vi har ju så mycket gemensamt. Och mm. Vi har så mycket vi måste prata ihop eller prata i kapp. Um, under några år så hade vi bara en vänskapsrelation. träffades och kunde ta en fika, och så där, men sen efter ett tag så gick det inte. heller. Och då när, det, det... när du säger att det inte gick, heller, det låter nästan som det nästan fysiskt. Det är din... Ja. Du slår på, på alla... Alltså den, ja, på något sätt. Den här, just den här mannen har väl haft... en inverkan på mig. Mm. Eh, och, eh, under alla de här åren så har man ju också någonstans lärt känna varandra ganska bra. Mm. Man har följt varandra i eh, olika delar i ens liv och man mm. har stöttat varandra. Och på något sätt så blev han viktig för mig. Eh. och Då tog du en jätterisk igen, med ja. din nya eller ditt andra äktenskap. Ja. Och då hände samma sak. Ja. Eh. Då hade jag än en gång lovat mig själv att det här får inte komma fram. Och Jag lyckades väl hålla det hyfsat gömt under ett tag. Jag mådde jättedåligt. Hur mådde du då? Dels hade jag varit för känslor för den här andra mannen. Jag hade dåligt samvete gentemot min man och mina barn. Och försökte hantera det. här. Så där som man försöker, alltså, mm. så gott det går. Och sen, så under den här perioden så gick jag på en kurs, en självutvecklingskurs. kan man säga. Mm. Och Där fick jag ja, nycklar till... Du berättade på den här kursen vet jag, ja. att, att du, din hemlighet, att du mm. har varit otrogen. Precis. Och det var nog första gången som jag lyfte på locket. Mm. lite grann bara okej okay, det det här måste du... människor ja, på kursen. Det var 200 personer som satt och tittade. Mm. Var det skönt att få berätta det här? Du har gått burit på det här. Ja, det är klart att det var fruktansvärt också. Skam. Ja, men, men det var också en lättnad. Mm. Och sen så ringde jag hem till min man och hade det värsta samtalet jag haft i hela mitt liv. Jag berättade då att ja, det här har hänt. Men det var samtidigt, jag grät ju som en tok. Mm. Men det var också väldigt, väldigt skönt att få fram det. Mm. Hur reagerade din man? Jag lyckades hitta sån här bra män. För att han, han var också väldigt... Han förstod, han förlät. och Vi försökte gå vidare under en period. Mm. Men återigen så kände jag att jag kan inte leva med mig själv. Jag kan inte hantera det här jag Jag har gjort. Jag kände mig som en hemsk människa. Så vi separerade för några år sen. Du har krossat har du sagt, själv. Mm. Det är dina ord. två äktenskap med två bra män. Mm. Hur, hur ser du på det i dag? Ja, det är ju min stora, stora sorg. Mm. Eh, det är någonting som jag nästan har svårt att förlåta mig själv för. Mm. Jag, jag får jobba med det här hela tiden. Mm. Det är svårt att prata om det. Jag får tårar i ögonen så fort jag tänker på det. Mm. Eh, jag jag jobbar stenhårt för att någonstans ja, komma fram till att okay, jag är en okej okay person trots mm. att jag har gjort det här. Eh, jag hoppas att mina eller män, före detta män att de hittar kärleken någon annanstans att de kan gå vidare. Eh. Men du måste ju ha funderat så mycket på ju Det här. Det är ett sådant enormt högt pris eftersom du har mått så dåligt. Mm. också. Mm. Eh, vad tror du att det har handlat om? för dig? Du kommer från en bakgrund mm. där du var uppväxt i Jehovas och Du tror att det kan finnas även där någon förklaring att du levde ut? Väldigt mycket när du kom väldigt mycket Ja, jag tror det. Jag tror att eh, ja, I och med att man var så strängt hållen då i den här sekten så, så blev jag nog... Eh, när man väl kom ut därifrån så var man som att man, man efter uppmärksamhet mm. och, och bekräftelse. Kärlek också, till viss del. tror jag. Eh, och jag tror att det är där som det ligger. mycket. Mm. Du har ju varit modig, måste man ju säga. Och du, har skrivit, du sitter här och pratar om det. här. Du vågade göra det för första gången på den här kursen. inför alla människor. Och så har du valt att skriva en bok som heter Valet. Mm. Varför har du valt den titeln? Jag har insett på vägen att jag har gjort fel val i, mina, i mitt liv. Allting handlar om val. Allting du gör i livet är val. Och Alla val du gör får konsekvenser. Och Då handlar den här boken om en kvinna som lever just i en relation men hon har en älskare vid sidan av. Och Sen så måste hon någonstans välja. Ska hon mm. välja sin man, ska hon välja ska sin älskare eller ska hon välja att någonstans ska ha kvar båda två? Mm. Eh, så att Boken har tre olika slut. Mm. Och Oavsett vilket val hon gör så får det här konsekvenser. för henne mm. framöver. Och Det är väldigt självbiografiskt. Mm. vad jag förstår. Du har träffat en ny man mm. för inte så länge sen. Ja, Litar du på dig själv idag? Eh, <laughs> jag är... Nej, egentligen inte. Alltså jag tar det en dag i taget och jag är livrädd för relationer. Samtidigt så när jag träffade honom så kände jag att det här är en för bra man för att släppa. Mm. Eh, och Jag måste någonstans våga, våga göra ett annat val den här mm. gången. Så För mig handlar det jättemycket nu jättemycket om att jag tar en dag i taget. Jag älskar honom och jag vill att det här ska bli annorlunda. än de här två andra jag haft. Vad säger du till honom? då? Eh, har du berättat? Ja, Han vet om allting. Han, jag är toköppen, jätteärlig. Eh, och jag var ju livrädd för att han skulle försvinna när han fick veta det här. Mm. Men han, han stod kvar och han eh, har sagt att jag måste stötta dig. Mm. Jag, att han, han säger att han älskar mig. Mm. Och då, då vågar jag någonstans lita på mig själv också. Jag måste göra det för min egen mm. skull, för att någonstans bli hel. och, och läka. På insidan. För Det låter som att du har lätt också för att bli kär, att älska igen. Ja, jag tror att jag är en ganska varm person. <laughs> eh, så att det, det har jag nog. Eh, mm. Samtidigt, så, i och med att allt det här har hänt... så vill Jag nog... Jag, jag var ju beredd på att jag, nu kommer jag vara singel resten av mitt liv. Mm. Jag trodde inte att jag skulle våga hitta någon igen. Mm. Så Det ska vara en väldigt speciell person som, som jag vågar öppna upp mitt hjärta mm. för. Tror jag. Säger du att du tar en dag i taget? Ja, eller? Det gör du. Mm. <laughs> lite så. Ja. Mm. Du är, hur gamla är dina barn? Jag har tre barn. Mm. En 12 en åttaåring och en treåring. Mm. Kan man prata med en tolvåring om såna här saker? Jag har inte pratat så mycket med honom. Särskilt med tanke på att han var också den som kanske hade en annan pappa. Mm. Eh, han vet ju om att, eh, att det tog slut mellan mina män. Såklart, och såklart Han har ju fått följa med tidigt i den utvecklingen och, och levt i, i separerade familjer. Eh, så Jag försöker prata med honom på ett annat sätt. tror jag. Mm. Men Det finns vissa saker man inte nämner. Nej. Nej. Men, eh, boken heter Valet, och jag tycker du är jättemodig som sitter här och berättar om det. här ändå för att ändå det är väl det som du har tänkt, att du kan göra det för att hjälpa andra och börja ja, prata. Ja. Mm.